Då har vi såväl hästägare som aktiva. E3-finalen, hingstar och vallacker, 2140 meter, favorit på nytt och Svante Båt, Erik Adelsson, den här gången med 4 begins. Bakom startbilen som släpper iväg dem, och det är nummer 5, Felix Orlando, som följer bilen den första biten. Tar hand om täten med nummer 6, In Case of Fire, snett på utsidan. Vi har kvar ute i tredje spår 7 Chipper Kronos. I rygg på ledaren då nummer 1, Idomeneus Sisu, och Erik Adelsson, Melby Gins på gång. Han sitter ju som trea i andra spår, men ser ut att vara på gång redan nu. Det är han. Han vill fram utvändigt om nummer 5, Felix Orlando. Men jag tror inte att Per Nordström är jättesugen på att släppa ifrån sig spetspositionen med sin häst. Han håller Felix Orlando högt, och nu kommer även Berg bakom Adelsson. Väldigt spännande skede av loppet nu, Daniel, med Berg ut i fjärde spår. Ja, han tar fjärde spår, Robert Berg, här på den borta långsidan, och går rysligt fort där ute i spåren. Är på väg att runda Melby Gins, men Per Nordström sitter ju i täten med nummer 5, Felix Orlando, och han tar emot Robban med varma servett. Jag tror att Robert var rädd för att Adelsson ville svara ut honom, och därför gjorde han en riktigt hastig attack för att komma fram utan de ledaren. Ingen jätteöppning första 500 meterna, men första varvet kommer ändå gå vettigt fort. 11 och 2 passering 500 meter blir till 11 och 4 på varvet, precis tufft. Som du sa. Ja, det är tufft, och vi har ju Felix Orlando fram i ledningen. Den som får loppet, det är In Case of Fire nummer 6, som sitter bakom Melby Gins i tredje utvändigt. Jag tror att Rickard Skoglund är väldigt nöjd med hur det här loppet har artat sig för hans häst. Tror du inte att Erik Adelsson också är nöjd? Jo, det är han. Han glida fram i andra spår, och fick ju Per Omgående en rygg också. Men det jobbiga är nog att han måste göra jobbet själv ute i tredje spår här om några hundra meter, och får se om han pallar där. Det är en extraordinär häst, Melby Gins. Det känns som att det är många som kan vinna loppet. Kevin Oskarsson på gång då, ut på den bortre långsidan med Gary Redans nummer 2, Donny Setti, som också avslutar loppen väldigt starkt. Ute där framför 6 In Case of Fire, och Erik Adelsson då med 4 Melby Gins. Öppen historia in i slutsvängen. Så är det verkligen, och i ryggledaren sitter Idomeneus Sisu och letar efter luckan. Den ser väldigt kraftfull ut från ryggen, men frågan är om luckan och om den kan komma. Mitt i slutsvängen så är det alltjämt Per Nordström och 5 Felix Orlando som leder. Robert Berg på utsidan med nummer 3 Mustang Racer. Erik Adelsson, han kan ju avvakta ända in på upploppet med favoriten Melby Gins, som då får full anfallsorder in på upploppet. Dock 5 Felix Orlando. Per Nordström, favoriten, schabblar med travet. Per Nordström, 5 Felix Orlando. Ser ut att det går emot segern. Melby Gins kommer tillbaka den sista biten och det hårdar. Jag tror att de håller undan invändigt Felix Orlando, och det beror nog på att Melby Gins hade problem med travet och är ytterst nära att galoppera 75 meter från mål, och det gör nog att Felix Orlando förmodligen håller undan i ett väldigt rafflande upplopp. Vilket drama när E3-finalen avgörs. Invändigt 5 Felix Orlando, utmanad av 4 Melby Gins, och det som Erik Adelsson gör här, det är ju proffsigt värre. Ja, verkligen. Han fångar hästen i luften i princip när den är på väg att galoppera, och ja, stödjer helt enkelt Melby Gins, och det är extremt nära en galopp här på upploppet, och så kommer de tillbaka igen. Ja, det är ju extremt hårt i mål, men just det där felsteget kostar segern. Känslan är att Per Nordström är först i mål med 5 Felix Orlando, i så fall ännu en unghäst triumf för Per Nordström, som har slipat till sitt upplägg något alldeles kolossalt. Ja, och snacka om att följa bilen också. Felix Orlando, han visade prov på riktigt fina kvaliteter, och Per Nordström, som du säger, han är ju riktigt vass på att plocka fram unghästar som levererar tidigt i karriären. Han brukar ju vara en följetong också i svensk uppfödningslöpning. Även den vinkeln ger ju stöd för att 5 Felix Orlando vinner. Här har vi målfotot. Knapp marginal, knappt en säkert vunnet för 5 Felix Orlando. Ja, det måste man säga. Det där felsteget för Melby Gins kostar segern, som kommer här mitt på upploppet. Men otroligt starkt gjort av både häst och kusk, och reda ut det där och hålla ordning på åkarna i det läget, men det är klart att det känns, måste ju kännas otroligt surt. Mm. Vilket lopp han gör, Mustang Racer också, från utvändigt. Verkligen, verkligen.
Och i så fall är det här Per Nordströms första E3-seger. Daniel Patrik, har vi kvar i hytten när ni samlat er någorlunda? Vad säger ni om den här vinnaren? Ja, men han var ju jättebra. Han följde ju startbilen den första biten och spetsstriden uteblev ju helt och hållet. Sen fick han ju lov att sträcka lite på sig och fånga upp då Mustang Racer och Robert Berg. Så att just 11,2 första 500, det höjer man ju inte på ögonbrynen för. Det kändes väl som högst normalt, men när han då kom upp på 1000 meters passeringen på 11,4, han hade ju inte fått någon puss. Nej, han fick ju inte det, och Per Nordström måste ju hyllas extra mycket. Han hade ju 3 hästar i uppförslöpningen i fjol, och det var just den här hästen han pratade lite extra gott om, att han kommer bli väldigt fin som 3-åring. Och vi ska veta det att Per Nordström har inget supermaterial, han har inte jättemycket ung hästar, men gång på gång plockar han fram fina startsnabba, travande hästar som är så här duktiga, och tränarprestationen är enorm av honom. Och så kollar vi på Idomeni och Sisu. Hur mycket tror du att du får som innan luckan på upploppet, Daniel? Ja, men intrycket var ju helgjutet, och även den blir naturligtvis otroligt spännande att följa framöver. Men att fem Felix och Lando vi lyfter på hatten, för det var en suverän insats. Verkligen. Medan Erik Adielsson har lämnat banan i sällskap med Melby Jink, så känner jag att man kan nästan ta på sorgen. Ja, men precis. Det är ju otroligt surt att det där ska hända på upploppet, och det är det som kostar seger också för Melby Jink. Han var ju smått strulig som tvååring, inte minst under perioden med svensk uppföljningslöpning. Var lite stökig och inte alltid på humör i uppvärmningarna till svensk uppföljningslöpning bland annat, vill jag minnas. Men nu känns det som att han har mognat. Ja, definitivt. Tråkigt att det blev som det blev för deras del och alla kring hästen naturligtvis. Men samtidigt bra gjort att rädda situationen också och få till ett andra pris. Och just komma tillbaka och göra den slutstöten som han faktiskt gör också. Det visar ju prov på hans klass. Medan Per Nordström är kvar på banan på väg till vinnarcirkeln för att vara med om segerceremoni. Det är olika fall än lotterna. Ja,